vi måste göra allt vi kan för att motverka den sodomitiska tidsandan, denna anda av orenhet och synd förklädd i moderna företeelser. Ja, det är inte konstigt att jag knappt kände igen dig. Med de där kläderna med dig. Bill, hej. Vad har ni grammofonen? Vad ska jag ha en sån till? Och jag har ändå en skivor att spela. Skojar du med mig eller? Har du varit i Radio Luxemburg där? Jag spelar sånt där hela tiden. 450 riksdaler måste jag lura av någon för att göra vinst på det här åbäket. Men vad är det nu då? Du väljer det här skitgöret framför att vara med mig. Vad ska jag hitta en ersättare på kort varsel? Det är så att det rullar sedan flera år tillbaks. Fattar du? Ni kan visa en ny film om dagen resten av sommaren. Om vi fick, ja. Du fattar väl varför de var inlåsta? Det är klart jag gör. Jag är väl inte dum heller. Och den här prästen dör väl hellre än att gå på bio. Nu talar du om för mig. Varifrån har du fått pengarna? Jag kan din sort. Någon jävelskap ligger allt bakom. Det kan jag garantera.